Benvenuti cari amici italiani, dopo vi dico qualcosa in italiano, va bene così? Bene. Così. Allora, ja, du talar svenska då. Ja, jag var faktiskt med här 2009 också och det är med stor glädje. Jag är tillbaka i Valdemarsvik. Jag brukar komma hit några gånger om året och hälsa på när Carlo är här. Ja, Nils Lidholm var ju en stor fotbollsspelare, mycket bra tränare, framgångsrik i båda sakerna, en gentleman. Men för mig var han farbror Nils. Och min relation till honom sträcker sig ända tills jag var liten baby. Min familj, och framförallt då pappa när han levde, vi hade ju otroligt starka band med familjen Lidholm. De var faktiskt som bröder. Han blev något av en reservpappa för mig. Och var väl det ända tills han gick bort egentligen. Han kom alltid ihåg mig när jag spelade min första allsvenska match, när jag spelade första landskampen eller när jag var med mitt Anderlecht och spelade i Italien, vilket jag var några gånger. Jag hade en pappa som var rätt duktig att spela fotboll också, Gunnar, och han bildade ju då med farbror Nils och Gunnar Gren den här världsberömda trion Grenoli. Och sedan har jag ju själv fått haft en bra fotbollskarriär både med landslag, VM-spel, proffs och allsvenskan och allting. Hans meriter som tränare och spelare är ju väl dokumenterade i den här fina utställningen som ni har gjort. Det har ni all heder av, alla ni som har arbetat med det. Nisse Lidholm var ju en extrem bolltalang. Den legendariske landslagsledaren Putte Kock sa en gång att ett fotbollslag borde som bäst bestå av 10 stycken Nisse Lidholm. Ja, men om man har 10 stycken Lidholm, vem skulle då stå i mål? Då svarade Putte Kock att med 10 Lidholm i laget så behöver man ingen målvakt. Just nu har vi ju Zlatan Ibrahimovic som dominerar och är otroligt duktig. Tidigare har vi hade Brolin lite grann, vi hade Hamrin, vi har haft Skoglund och en stor del av det var ju också Grenoli. På 50-talet var de ju oerhört stora. De vill nästan påstå att det var nog den bästa trion som fanns just då i fotbollsvärlden. Det är fantastiskt att se allt det här och ni skulle bara veta hur stor Nils är i Italien. Ja, vi kan nog inte föreställa oss egentligen hur stora till att börja med Grenoli var där nere och hur stor sedan Nils var som farbror Nils då, var som tränare där han hade oerhörda framgångar. Han var ju mästare med både Milan och Roma. Oturligt nog förlorade han en Europacups final på sin hemmaplan Olympico, men han var stor som tränare också, en stor personlighet, högt respekterad i Italien och otroligt älskad utav fotbollsfansen. Ja, jag har ju läst mycket om Lidholm, men jag har sett honom spela på tv 1958 i VM till exempel. Sen har jag träffat honom ett antal gånger både i tjänsten, i mitt jobb på tv. Men framförallt så lärde jag känna honom när jag 1998 tillsammans med honom fick glädjen att skriva en bok om hans fantastiska karriär som både spelare och tränare. Jag tycker det är kul här i Valdemarsvik att man hedrar farbror Nils här. Det är han väl värd. Han har gjort en oerhörd reklam för Valdemarsvik. Han visste ju om att den här kuppen fanns här uppe. Jag tror inte han besökte den själv, att han hann göra det innan han gick bort. Men jag vet att han var väldigt glad åt den. Han var väldigt stolt över att den här kuppen var uppkallad efter honom. Han var ju en blygsam man, men jag tror han skulle ha varit glad över den här utställningen. Han var blygsam, men han var lite lurig också, så att jag tror nog att han är nöjd med utställningen. Och framförallt är att folket i Valdemarsvik har slutit upp så bra. Det är också roligt, måste jag säga, att man har behållit kontakten med Valdemarsvik. För Valdemarsvik betyder oerhört mycket för farbror Nils. Och Carlo har ju nyligen då, eller för ett par år sedan tror jag, köpt ett litet hus här i närheten. Och han kommer om 14 dagar, för jag talade med honom igår och han hälsade till er allihop. Det var vad jag tänkte säga, att det är fantastiskt roligt och jag kommer att gå omkring här. Och framförallt kan jag nog förmedla lite utav de känslor. Och om jag får en liten tår i ögat när jag går här så hoppas jag ni ursäktar. Men jag är lite nostalgisk sådär och det är många, många fina minnen.